Bienvenida a aquellos que vienen por primera vez. Speciellt de som kommer för första gången. La hermana decía que venía el plato fuerte. Systern sa här att huvudrätten skulle komma nu. Espero no defraudarles con este plato, Hoppas ni inte blir besvikna med den här tallriken. sino que usted pueda alimentarse Utan att du ska få näring y levantarse de este lugar och ställa dig upp från den här platsen. satisfecho y lleno de Cristo. Fullständigt mätt och fylld av Jesus Kristus. Si la palabra es fuerte, Om ordet är starkt no importa. så gör det inget. Lo importante es Det viktigaste är que me alimente. att det ger mig näring. ¿A cuánto le gustan las comidas fuertes? Hur många gillar stark mat? Muchos van a comer ahí comida fuerte con ají allí de México, Många i Mexiko till exempel äter med chili stark comida mat hindúes, etcétera, etcétera. och med mera. A la prédica le he puesto el siguiente nombre: Till den här predikan så har jag satt på den här namnet. Traicionando al Señor. Svika Herren. Fuerte, ¿cierto? Le dije que iba a ser fuerte. Förråda Herren, bättre sagt. Así que dígale al que está a su lado, esta prédica Så säg till den som är dig närmast, den här predikan tiene que entrar en tu corazón. måste gå in i ditt hjärta. Amén. Muchos pueden estar dispuestos a dar su vida por el Señor. Många är villiga att ge sitt liv för Herren. Si el Señor demandara que entregásemos nuestra vida, muchos lo haríamos. Om Herren skulle be oss att vi skulle överlämna våra liv för honom så skulle många göra det. Si usted ha leído las noticias, se puede dar cuenta Om ni har läst nyheterna så kommer ni komma fram que hay un gran número de cristianos que están pagando con sus vidas att det är en stor mängd av kristna människor som ger sitt liv creer en el Señor Jesucristo. och tror på Herren Jesus Kristus. Vemos con horror Vi ser med terror cómo hay muchos nuevos mártires att det finns många nya martyrer que han sido despojados de sus bienes, som har blivit plockade av deras ägodelar. les han golpeado, De har blivit slagna. les han torturado, De har blivit torterade. algunos han sido decapitados. Många har blivit kapade. Hay gente que ha creído en el Dios que usted cree Det är människor som tror på den guden du tror y på. que ha pagado con su vida. Och som har betalat med sitt egna liv. Allí en el norte de Irak Där borta i Irak hay miles de personas så är det tusentals que människor creen como usted cree, som tror precis som du que están tror. pagando con su vida. Som offrar sina liv. Declarar a Jesucristo como su Señor y Salvador. Och som deklarerar Jesus Kristus som deras enda frälsare och Herre. Pero la sangre de ellos, Men deras blod, al igual que la sangre del justo Abel, och precis som blodet till den rättfärdiga Abel, clama delante del trono de Dios. så ropar den framför Guds tron. Cada muerte de un creyente Varje död av en kristen va a troende, clamar delante del trono de Dios. så ropar den framför Guds tron. Y hay muchos que están clamando desde Abel hacia adelante Och det är många som ropar från Abel framåt. y diciéndole: ven, Señor Jesús, Som säger: kom Herre ven, Jesus. Señor Jesús, Kom Herre venga Jesus. tu juicio. Låt din dom komma. Pero también habrá muchos Men det är många som också talar. que echarán pies atrás, Som kommer backa. sea por temor, Kommer det vara kanske för rädslan? sea por miedo a la muerte. Eller för deras liv? Darán pies atrás a lo que han creído De kommer backa för det de har trott på. y traicionarán al Señor de sus vidas. Och de kommer förråda Herren. Esto no solamente sucede ahora Det här sker inte bara nu. allí en el norte de Irak, Där i Irak, i nordvästra där. sino que también sucedió con los discípulos cercanos al Señor. Utan det skedde också med Herrens lärjungar som var honom nära. Tenemos el caso más fuerte Vi har den starkaste
el cual sucedió en la fiesta de Pascua, Det som skedde i påskens fest, que también conocemos como la última cena del Señor. som vi också känner som den sista måltiden, Herrens sista måltid. Esta fiesta, esta cena se celebraba en medio de opresión, Den här festen firades mitt under förtryck, en medio de persecución, mitt under de vart jagade, en medio de tanta barbarie. bland så mycket hemskheter. En ese tiempo era los romanos que estaban bajo, tenían la autoridad en ese lugar. Det var då romarna hade auktoritet för den där platsen. Y ellos les quitaban también los bienes, Och de tog också det de ägde. les golpeaban también. De fick också vart misshandlade. Y no solamente conforme con eso, los crucificaban. Och inte bara det, de vart korsfästa också. Es más, Nerón llegó a encender cristianos al frente de su castillo. Det var en kung som också brände kristna framför hans slott. La sangre de ellos también clama, Deras blod ropar också, como la sangre de Abel clama, så som Abels blod como la ropar. sangre de aquellos iraquíes que han creído también clama. Och så som de som bor i Irak, som också blir mördade, deras blod ropar. Así que también ellos estaban viviendo un tiempo difícil, Så de lever också ett svår tid. ellos y sus familias. De och deras familjer. Así que esta última cena Så den här sista måltiden, estaba rodeada de temor, de incertidumbre, den var fylld av rädslor och ovetande. aunque era un momento tan importante Fast det var en viktig stund de comunión con Dios, när de hade gemenskap de med comunión Herren. del Señor con sus discípulos. Och Herren hade gemenskap med sina lärjungar. Ellos estaban en eso, Där var de. ya dispuestos a celebrar la cena, När de satt där och skulle börja fira måltiden. cuando el Señor dice algo tan tremendo, Och Herren säger något så starkt. tan fuerte, Så starkt. que aún yo creo que los discípulos se acordarán de eso. Och jag tror att lärjungarna har det liksom påmint hela tiden. Uno de ustedes me va a traicionar, dijo el Señor. Herren sa, en av er kommer förråda mig. Tremendo, Starkt. tremendo. Starkt. Están en una cena importante de comunión Det är en gemenskap, måltid. y que el Señor diga estas Och palabras, att Herren ska säga detta ord. de que uno de ellos le iba a entregar. Att det är någon av er som kommer förråda mig. Usted sabe lo que sucedió en ese momento. Ni kan tänka er vad som skedde i den stunden. Todos se miraban. Alla tittar på varandra. ¿Quién es el traidor? Vem är som kommer förråda Herren? Y uno a uno comenzaron a decir, Och en börjar säga, ¿acaso seré yo? är det jag kanske? ¿Seré yo, Señor? Kanske är det jag, Herren? ¿Seré yo, Señor? Är det jag, Herren? ¿Seré yo, Señor? Är det jag? Porque muchos quizás tenían duda de que le habían fracasado al Señor. För många hade säkert, de tvekade att de kanske hade förrått Herren. Quizás muchos de nosotros nos encontramos también con esas dudas. Det är kanske många av oss som också har dem och tvivlar ibland. Quizás tenemos dudas de que le hemos fallado al Señor. Vi kanske tvivlar om att vi kanske har svikit Herren. Quizás estamos sintiendo igual que ellos en ese momento. Vi kanske känner precis som lärjungarna kände i den stunden. Uno de ustedes me entregará, dijo él. En av er kommer överlämna mig. Uno de ustedes me entregará. En av er kommer överlämna mig, sa Y ellos Herren. preguntaban, ¿quién? ¿Quién? Och vem, frågade alla sig. Y el Señor da la respuesta. Och Herren ger svaret också. El que mete su mano en mi plato. Den som sätter sin hand i min tallrik. Así que estaba sentado al lado del Señor. Så att han satt bredvid Herren. Estaba sentado al lado del Señor. Han satt bredvid Herren. El que moja el pan en mi plato. Den som doppar brödet i min tallrik. Y Judas entonces también preguntó, Och Judas frågade sig själv. ¿acaso seré yo, Är det jag kanske? maestro? Eh, Maestro, ¿acaso seré yo? Är det jag kanske läraren? Mästaren. Maestro, ¿seré yo? Är det jag mästaren kanske? Y el Señor le dice, haz lo que tienes que hacer. Och Herren sa, gör det du ska göra. Y dice que el espíritu de Satanás, Och det står att Satans ande, escuche bien,
el espíritu de Satanás Satans ande, lyssna noga, entró en Judas. kom in i Judas. Y yo creo que leamos este relato Och jag vill att vi ska läsa den här en los diferentes evangelios, i de olika evangelier. porque creo que eso le va a dar mayor claridad, Så jag tror att det kommer ge oss en mycket mer klarhet. como a mí también me la dio. Så som jag har själv fått Me he den. podido hacer una idea más total de ese momento. Jag har kunnat få en bild av den stunden. Quiero comenzar en Juan Jag vill börja i Johannes evangeliet, capítulo 13, kapitel 13, versículo 21 al 30. kapitel 21 till 30. När Jesus hade sagt detta upprördes han i sin ande och vittnade: Amen, amen säger jag er, en av er ska förråda mig. Lärjungarna såg på varandra och undrade vem han kunde mena. En av hans lärjungar, den som Jesus älskade, låg till bord vid Jesus sida. Simon Petrus gav honom ett tecken att han skulle fråga vem han talade om. Den lärjungen lutade sig mot Jesus bröst och sade: Herren, vem är det? Jesus svarade: det är han som får brödstycket som jag doppar. Och han doppade brödstycket och gav det åt Judas, Simon, Isokrats son. När Judas hade tagit emot brödstycket for Satan in i honom. Jesus sade då till honom: gör snart vad du tänker göra. Men ingen av dem som låg till bords förstod varför han sade detta till honom. Eftersom Judas hade hand om kassan trodde några att Jesus hade sagt till honom att han skulle köpa något som de behövde till högtiden, eller att han skulle ge något åt de fattiga. När han hade tagit emot brödstycket gick han genast ut, och det var natt. También Mateo 26, del 20 al 29, y después yo lo voy a leer los dos juntos. Vi ska också läsa Matteus evangeliet kapitel 26, vers 20-29. På kvällen låg Jesus till bords med de 12. Medan de åt sade han: Amen säger jag er, en av er kommer att förråda mig. Då blev de mycket berövad och började fråga honom, den ena efter den andra: inte är det väl jag, Herren? Han svarade: den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han ska förråda mig. Människosonen går bort, så som det står skrivet om honom. Men den människan genom vilken människosonen blir förrådd, det hade varit bättre för honom att han inte hade blivit född. Judas, han som skulle förråda honom, sade: Rabbi, inte är det väl jag? Jesus svarade: du har själv sagt det. Amen. Sí. Medan de åt tog Jesus ett bröd, tackade Gud, bröt det och gav det åt lärjungarna och sade: ta och ät, detta är min kropp. Och han tog en bägare, tackade Gud och gav dem och sade: drick alla av den, ty detta är mitt blod, förbundsblodet som är utgjuten för många till syndarnas förlåtelse. Jag säger er, från denna stund kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger, förrän på den dagen då jag dricker det nytt tillsammans med er i min faders rike. När de hade sjungit lovsång gick de ut till Oljeberget. Amén. Juan 13, 21 adelante dice: y habiendo dicho Jesús esto, se conmovió en espíritu y declaró y dijo: de cierto os digo que uno de vosotros me va a entregar. Entonces los discípulos se miraban unos a otros dudando de quién hablaba. Y uno de los discípulos, al cual Jesús amaba, estaba recostado al lado de Jesús. Este pues hizo señas a Simón Pedro. Simón Pedro hizo señas para que preguntase quién era aquel de quien hablaba. Entonces, recostado cerca del pecho de Jesús, le dijo: Señor, ¿quién es? Respondiendo Jesús: a quien yo diera el pan mojado, aquel es. Y mojando el pan, lo dio a Judas Iscariote, hijo de Simón. Después del bocado, Satanás entró en él. Entonces Jesús le dijo: lo que vas a hacer, hazlo más pronto. Pero ninguno de los que estaba a la mesa entendió por qué le dijo esto, porque algunos pensaban, puesto que Judas tenía la bolsa, que Jesús le decía: compra lo que necesitamos
para la fiesta o que diese algo a los pobres. Cuando él pues hubo tomado el bocado, luego salió y era ya de noche. Y en Mateo 26, versículo 20 en adelante dice que cuando llegó la noche, se sentó a la mesa con los 12. Y mientras comían dijo, de cierto os digo que uno de vosotros me va a entregar. Entristecidos en gran manera, comenzó cada uno de ellos a decirle, soy yo, Señor. Entonces respondiendo dijo, el que mete la mano conmigo en el plato, ese me va a entregar. A la verdad el Hijo del Hombre va, según está escrito de él, mas hay de aquel hombre por quien el Hijo del Hombre es entregado. Bueno le fuera a ese hombre no haber nacido. Entonces, respondiendo Judas, el que le entregaba, dijo, ¿soy yo, maestro? Le dijo, tú lo has dicho. Y mientras comían, tomó Jesús el pan y bendijo y lo partió y dio a sus discípulos y dijo, tomad, comed, esto es mi cuerpo. Y tomando la copa y habiendo dado gracia, les dio, diciendo, bebed de ella todos, porque esto es mi sangre del nuevo pacto que por muchos es derramada para remisión de los pecados. Yo digo que desde ahora no beberé más de este fruto de la vid hasta aquel día en que lo beba nuevo con vosotros en el reino de mi Padre. Bueno, vemos entonces la situación completa. Judas era el que lo iba a traicionar. Då ser vi hela situationen fullständigt. Det var Judas som skulle förråda Herren. Come su pan, el que le había dado el Señor, Han äter den brödet som Herren hade y gett se va a honom. venderlo. Och han går för att förråda Y honom. mientras tanto el Señor sirve la cena del Señor con sus discípulos. Och medan så fortsätter Herren och serverar sina lärjungar i måltiden. Y le dice, comed todos de él, Och säger, ät alla från, comer todos del pan, ät alla från tomad brödet. todos del vino. Drick alla från vinet. Porque representan mi sangre y representan mi cuerpo. För det representerar mitt blod och mitt kropp. Y no lo volveré a hacer hasta que vuelva en el reino de mi Padre. Allí lo vamos a beber nuevamente. Och vi kommer inte äta eller dricka tillsammans förrän vi är i min faders rike. Es extraño Det är lite underligt que los discípulos no escucharan la respuesta del Señor Jesús. att lärjungarna inte hörde Herrens svar. Porque le preguntaron, För att de frågade y honom. Pedro también le preguntó, Och Petrus frågade honom också. le dijo a Juan que le preguntara que estaba en el pecho del Señor. Och han bad Johannes att fråga honom som var vid Herrens bröst. Y el Señor dijo, es Judas al que le voy a dar el pan. Och Herren sa, det är Judas, han jag kommer ge brödet till. Pero como que nadie lo entendió. Men det var som om ingen förstod det. Todos pensaron otra cosa. Alla satt och tänkte på något annat. Como que le había hablado para que fuera a comprar o traer algo. Så som han hade talat till Judas att han skulle gå och handla och köpa någonting. ¿No le parece a usted extraño? Tycker ni inte att det är konstigt? Qué tremendo es cómo Judas pudo hacerlo Det är helt konstigt hur Judas kunde göra det. y cómo después que ya estaba todo listo, dice que entró el espíritu de Satanás en él. Och att när allting var klart, och det var då Satan gick in i honom. ¿Cuántos se han sentido entregados por alguien en quien se confiaba? Hur många har känt sig förrådda över No någon, levanten la mano. av någon som ni har litat på? Ni behöver inte sträcka era hand. Más de alguna vez usted se ha sentido traicionado. Mer än en gång har man känt sig förrådd. Quizá muchas veces en su vida usted ha sido traicionado. Kanske du under många gånger i ditt liv så har du blivit förrådd. Y eso es lo que estaba sucediendo en ese momento. Och det var det som skedde under den här stunden i måltiden. Pero una de las cosas más importantes que estaba sucediendo en esta cena, Men en av de viktigaste sakerna som skedde under den här middagen, y que quizá usted se dio cuenta, och som ni kanske också kom på, porque yo le puse más énfasis a esa parte. för att jag la mer emfas i, eller Quizá yo lo dije, jag sa det, pero usted no lo entendió. men du kanske inte förstod det. Quizá usted se quedó en la historia, Men du kanske bara tänkte på historien som jag berättade. pero fue algo importante allí. Men det var något viktigt Hubo där. una diferencia entre los discípulos verdaderos y Judas. Det fanns en stor skillnad mellan de riktiga lärjungarna och Judas. ¿Sabe cuál era la diferencia? Vet ni vad skillnaden var? Que todos, a excepción de Judas, Att alla förutom Judas le dijeron,
Señor, ¿seré yo? Frågade han, Herre, kan det vara jag? Señor, ¿seré yo? Kan det kanske vara jag? Pero Judas dijo, ¿seré yo, maestro? Men Judas sa, är det jag, Maestro, ¿seré yo? mästaren? Hay una gran diferencia Det är en stor skillnad en tener a Jesús como alguien más, än att ha Jesus som någon mer bara, como un cualquiera, som en vilken som helst, a tener a Jesús como Señor. än att ha Jesus som sin Herre. Porque nadie puede llamar a Jesús Señor, För att ingen som kallar Jesus Herre, si no es por el Espíritu Santo, hermanos. om det inte är för heliga anden. Él no tenía el Espíritu Santo. Han hade inte heliga No anden. podía decirle, soy yo, Señor, Han kunde inte säga, är det jag Herren? porque nunca lo había reconocido y no lo iba a reconocer. För han hade aldrig erkänt honom, och han skulle aldrig erkänna honom. Esa es la gran diferencia. Det är den stora skillnaden. Y esto no tiene que ver solamente con decirlo. Det här har inte bara med att säga det. ¿Cuánta gente le ha dicho a usted, hoy yo amo al Señor? Hur många människor har inte sagt till dig, åh, jag älskar Y un Herren. par de semanas más lo ve allí, alejado completamente de Dios. Och några veckor efter så ser ni dem fullständigt borta från Herrens vägar. Señor, llámame por favor. Och många säger, Herren kallar mig. Quiero ser un obrero en tu vid. Jag vill tjäna. Jag vill tjäna Quiero que dig. tú me uses. Jag vill att du använder mig. No importa en lo que sea. Det spelar ingen roll vad det än är. Pero al poco de comenzar, Men bara när man börjar ya dice, esto no me gusta. och tjäna så kan man säga, ¿Por qué me pusieron en esto? det här gillar jag inte. Yo quería Varför? estar en esto otro. Varför just här? Yo creo que yo puedo. Jag ville jobba där och Es porque Él se está ofreciendo. det är för att man själv vill ge. Señor, yo me ofrezco para esto, Jag vill själv ge mig för det här. pero no para lo que tú quieres. Men inte för det du vill. Yo quiero esto. Jag vill ha det Yo te här. demando que me hagas esto. Jag vill att du gör det här för mig. ¿Usted me entiende? Förstår ni vad jag menar? La diferencia Skillnaden entre yo querer ser el Señor och mellan att jag vill göra det Herren vill y yo ordenarle a Él, och jag vill, ordenarle a Él eller att jag säger till honom lo que Él tiene que hacer. vad han måste göra. Hay una gran diferencia. Det finns en stor skillnad. Cuando tú reconoces a Jesucristo como el Señor de tu vida, När du erkänner Jesus Kristus som Herren i ditt liv, olvídate de tus posesiones, olvídate de tus sueños, olvídate de tu vida, olvídate de todo. så glöm vilken position du har, om dina drömmar, om ditt liv. Glöm allting. Porque Él tiene una forma de vivir mucho mejor de lo que tú has pensado. För att han har ett mycket bättre sätt att leva än vad du själv hade tänkt dig. Como le decía, no es solo decirlo. Som jag sa, det är inte bara att säga det. No son solo lágrimas de sentimientos. Det är inte bara tårar av känslor. No es solamente cargo de conciencia. Det är inte bara att känna sig fördömd eller skyldig. Sino el asunto es que Él sea el dueño de todo tu ser. Utan att han ska vara ägaren av hela ditt jag. Ese es el asunto. Det är det som är Él tiene que meningen. ser el dueño de todo tu ser, Han hermano. måste vara ägaren av hela den du är. Y mientras tú no entiendas eso, Och medan du inte förstår det, mientras quizás yo no entienda eso, eller medan jag själv inte hermano, förstår, no tengo nada que hacer con Él. så har jag ingenting att göra med honom då. Esto no trata de carne y sangre, Det här handlar inte om kött och blod. sino que trata si es que Jesucristo te recibe y te acepta. Det här handlar om Jesus tar emot dig och accepterar dig. ¿Me escuchó? Har du hört mig? No es una decisión suya solamente. Det är inte bara ditt beslut. Es que Él te reciba y te acepte. Det är att han tar emot dig och accepterar dig. Y Él no te va a recibir ni te va a aceptar Och han kommer inte ta emot dig eller acceptera dig bajo tus condiciones. under dina konditioner. Olvídate.
under dina villkor. Jamás el Señor va a aceptar tus condiciones. Han kommer aldrig acceptera dina A villkor. tu manera, no, dice el Señor. På ditt sätt, No nej. te recibo, no te acepto. Jag accepterar inte det på ditt sätt, på dina villkor. Porque tu corazón no es recto delante de mí. För att ditt hjärta är inte rak framför mig. Por eso es que está la palabra. Det är därför Guds ord No todo el que dice Señor, Señor entrará en el reino de los cielos. säger att inte alla de som säger Herren, Herren kommer in i Porque Guds no rike. es solo decirlo, För det handlar inte om att bara säga det, sino que es creerlo utan det är att tro på det en tu corazón. i ditt hjärta. Y entonces al reino de Dios solamente entrarán Så i Guds rike så kommer det bara komma in aquellos que sus corazones han sido transformados. de som hjärtorna har blivit förvandlade. Dígaselo por favor al que está a su lado. Säg snälla till den som sitter Solamente nära dig. entrarán De som bara aquellos kommer que los in, corazones han sido transformados. de som kommer komma in i Guds rike är bara de som har blivit förvandlade i Aquellos que han hjärtat. nacido de nuevo De som är födda på nytt y que han sido sellados por el precioso Espíritu Santo. och som har blivit stämplad med den heliga El anden. sello del Espíritu Santo marca que perteneces a Dios. Heliga andens stämpel ger dig märker att du tillhör Sin Gud. el sello tú no llegas allí. Utan stämpel så kommer du inte ta emot. No podrás entrar. Du kommer inte kunna komma in. Podrás presentar un montón de buenas obras y buenos motivos. Du kommer kanske presentera framför Gud många bra verk. Pero el Señor te dirá, no te conozco. Men Herren kommer säga, jag känner inte dig. ¿Y quién le dio tanta autoridad al Señor? Och vem har gett så mycket auktoritet till Herren? ¿La iglesia? Församlingen, ¿Los sacerdotes? prästarna, ¿Los pastores? pastorerna? No, Nej, fue Dios mismo. det var Gud han själv. En el libro de Hechos capítulo 2, versículo 36 al 38, dice allí que fue Dios el que le dio ese nombre, Det är Gud som har gett honom det namnet, esa posición den positionen al Señor Jesucristo. till våran Herre Jesus Kristus. Apostelgärningarna 36 och 38. Därför ska hela Israels folk veta att denna Jesus som ni korsfäste, honom har Gud gjort både till Herre och Messias. När de hörde detta högg det till i hjärtat på dem. Och de frågade Petrus och de andra apostlarna, bröder, vad ska vi göra? Petrus svarade dem, omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn så era synder blir förlåtna. Då ska ni få den heliga anden som gåva. Gloria a Dios. Hechos capítulo 2, versículo 36 en adelante dice, sepa pues, estaba allí el apóstol Pedro hablando a aquellos que habían crucificado al Señor, a aquellos que habían pedido al otro que estaba allí como criminal y todo eso, la gente lo pidió a él. Det var Petrus som talade här, aposteln Petrus, till dem som hade korsfäst Jesus. Y sabe que Pedro tenía temor en ese tiempo. Och Petrus, han hade rädsla i den tiden. Pero ahora cuando tenía el Espíritu Santo, él no tenía temor para decir la verdad. Men nu när han stod där med den heliga anden så hade han ingen rädsla längre för att säga sanningen. Como algunos de ustedes y yo no tengo temor para decir la verdad. För att som några av oss här, eller jag har ingen rädsla för att säga sanningen. Porque prefiero hoy decir la verdad För att jag säger hellre idag sanningen y no verles el día de mañana allí camino al infierno. och inte se massa gå till domens dag och till helvetets väg, A condenación eterna. till evigt fördömelse. Por eso que aunque la palabra sea dura, Fast ordet är stark, yo quiero que usted sea salvo por la gracia de Dios. så vill jag att för Guds nåd att du ska bli frälst. Y entonces estaba Pedro allí frente a esa gente. Så Petrus stod där framför de här Y él människorna. comienza a decir,
Och det är då han säger, por revelación del Espíritu Santo, för uppenbarelse genom heliga anden. sepa pues ciertísimamente toda la casa de Israel que a este Jesús, a quien vosotros crucificasteis, Dios le ha hecho Señor y Cristo. Dios le hizo a él. Gud har gjort honom. Dios le dio la autoridad a él. Gud har gett honom den auktoriteten. Y bajo él, bajo esa autoridad, Och under den auktoriteten está la salvación. så är frälsningen. Usted va a ser salvo Du kommer bli frälst si usted está en Cristo, om du är i Kristus. porque Él tiene la autoridad para salvar. För att det är han som har auktoriteten Nadie för att más. frälsa. La salvación no es por hombre, Det är inte för människornas, frälsningen är inte för människorna. no es porque seamos buenos, Det är inte för människan utan om vi är bra människor. porque hagamos obras de caridad, Eller om vi gör goda gärningar. sino que es porque Él tiene la autoridad y el poder para decir, eres salvo. Utan för att han har den kraften och den auktoriteten för att säga du är frälst. Así que Dios le ha hecho Señor y Cristo. Så det är Gud som har gjort både honom till Herre och Messias. La multitud que escuchaba esto, se compungieron de corazón y dijeron a Pedro y a los otros apóstoles, varones, hermanos, ¿qué haremos? ¿Qué haremos? Cometimos un tremendo error. Vad ska vi göra? Vi har gjort ett stort misstag. ¿Cuánto hemos cometido tremendos errores? Hur många här har gjort stora misstag? Eso es lo que ellos sentían, su corazón compungido. Quizá usted, su corazón está siendo compungido. Usted se está dando cuenta que usted necesita de Él. Det är det deras hjärta kände att de hade gjort någonting. Det är kanske det du känner. Porque yo no le voy a convencer a usted. För jag kommer inte övertala er. Porque ni usted mismo se ha podido convencer. För du själv har inte kunnat övertala dig själv. Es algo sobrenatural, es Dios, es el Espíritu Santo el que le va a convencer. Det är någonting övernaturligt. Det är Gud som kommer övertala El dig. Espíritu Santo le va a convencer de pecado, Den heliga anden kommer övertala dig av synd, de juicio, av dom, de condenación fördömelse o de salvación. eller frälsning. ¿Qué haremos? Decían ellos. Vad ska vi göra? Y entonces Pedro les dijo, arrepiéntanse, vuélvanse a Dios Omvänd er y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados y recibiréis el don del Espíritu Santo. Aleluya. Aquellos que han recibido el Espíritu Santo. De som har tagit emot den heliga anden. Y tú tienes que tener mucho cuidado, Du måste vara jätteförsiktig. porque tú viste cómo Satanás entró en Judas För du såg att det står skriven hur Satan kom in i Judas. y podía haber hecho un montón de cosas allí Och kunde ha gjort massa saker där. y creer que era de Dios. Och trott att det var från Gud. Tú tienes que tener la certeza Du måste ha övertygelsen. de que tú tienes el Espíritu Santo de Dios Att du har Guds heliga ande. y que has sido sellado por Él. Och du har blivit stämplad av honom. Él es Han är tu sello, din stämpel. el Espíritu Santo. Heliga anden. La palabra Kyrios Ordet Kyrios, es la palabra griega det är det grekiska ordet que significa Señor. som betyder Herre. La palabra Señor es el equivalente a ser dueño. Herren är motsvarar och var ägare. Cada vez que nosotros decimos Señor Jesucristo, Varje gång vi säger Herre Jesu Kristus, nosotros estamos diciendo mi dueño, då säger vi min mi ägare. dueño, ¿qué quieres? Vad vill du min ägare? Mi dueño me llama, Min ägare kallar mig. mi dueño quiere usarme. Min ägare vill använda mig. Es una gran diferencia. Det är en stor skillnad. Así que quiero decirte en este día Så jag vill säga till dig i denna dag
Y díselo al que está a tu lado. Och säg det gärna till den som sitter bredvid dig. El Señor Jesucristo Herren Jesus Kristus es Señor de todas las cosas. är Herren över alla De saker. todas las cosas, hermanos. Av alla saker, De mina, todo. av allt, Tiene mina un nombre syskon. que es por sobre todo nombre. Han har ett namn som Aún- är över alla namn. Aún las tinieblas tiemblan. Mörkret, de skakar. Cuando los demonios vieron a Jesús, När demonerna såg Jesus, le dijeron, ¿cómo has venido antes a torturarnos, a atormentarnos? de sa, varför har du kommit innan för att tortera oss och skrämma oss? Tú eres el santo de Dios. Du är Guds Tú heliga. eres el santo de Dios. Du är Guds heliga. Eso le decían los demonios. Tú eres el santo de Dios. Demonerna sa det till Has venido a Herren. atormentarnos antes de tiempo. Har du kommit och skrämt oss nu innan tiden är Porque inne? ellos saben. Varför visste Ellos de? saben que van a ser atormentados, hermanos. För att de vet att de kommer bli förskräckta och torterade. Ellos lo saben. De vet det. Ellos saben que están vencidos. De vet att de är besegrade. Ellos saben que la única manera de mantenerse De vet att det enda sättet att kvarhålla sig, es engañando a la gente. det är genom att lura människor. Pero aquellos que saben cuál es la verdad Men de som vet vilken är sanningen, tienen autoridad para mandar y tener confianza y fe de que será hecho. de har auktoritet och tillit och veta att de har Porque sanningen. tenemos un Señor que es Señor de todo, För vi har en Herre som är Herre över allt. que tiene toda autoridad, Som har all auktoritet. que tiene todo poder Som har all kraft para transformar tu vida. för att förvandla ditt Él tiene liv. todo poder para transformar tu vida. Han har all kraft för att förvandla ditt liv. Pero Él no te va a obligar, Men han kommer inte tvinga dig. porque Él es el tesoro. För att det är skatten. Él es la perla de gran precio. Han är den stora vinsten. La palabra cuenta de un hombre que vendió todo Ordet säger om en människa, en man som sålde allt han hade. por comprar esa perla de gran precio. För att köpa den här pärlan som var värd mycket. Y cuando Él vendió todo tenía gozo, tenía alegría. Och när han hade sålt allting så var han glad och hade jubel. Porque ahora podía comprar lo que tenía, För nu kunde han köpa algo que era imposible de pagar, de tener. det som var omöjligt att köpa och ha. El que tiene a Jesucristo lo tiene todo. Den som har Jesus Kristus, den har allt. ¿Usted se atrevería a vender todo lo que usted tiene? Skulle du Sacar våga, todo lo que usted tiene skulle du våga por sälja comprar allt, esa perla, allt du har, skulle du våga sälja för att por köpa, comprar al dueño de todo. för att köpa han som äger allt. Así que este hombre vendía y estaba contento, me decía, ya tengo para comprarlo. Så att den här mannen var glad och han säger, åh, nu kan jag köpa den här pärlan. Y esa perla le decía, te falta una cosa, Och pärlan sa, men det fattas något. véndeme tu corazón. Sälj ditt hjärta. Amén. Amen. Porque en tu corazón För att ditt hjärta están todas las demás cosas. är alla resterande saker. Hay cosas que tú amas Det finns saker som du älskar, y que tú no las venderías, som du inte skulle sälja. ¿cierto? Eller hur? Señor de todo. Herren av allt. Mire, Jesucristo Jesus Kristus no necesita ningún tipo de ayuda behöver ingen slags hjälp para salvarte. för att frälsa dig. Solamente una palabra de Él, sé salvo y es suficiente. Det är bara att ta hans ord och bli frälst och det räcker. Él no necesita que tú llegues con velas, con flores o con otras personas, otros santos. Han behöver inte att du kommer med ljus och pengar och olika helgon. Para Él es una ofensa Det är han blir, cada vez que tú comparas a Jesucristo det är som en alltså någonting han har emot varje gång du kommer och du jämför Kristus con algo, con alguien, med något eller någon, vivo o muerto, död eller levande. está poniendo a Jesucristo
a esa altura. så sätter du Jesus Kristus i den nivån. ¿No crees que es un error? Tror du inte att det är ett fel? ¿No crees que es un error? Ett misstag att Tú no göra så? necesitas Du, ni siquiera tus buenas obras. du behöver inte ens dina goda Ni verk. siquiera tus buenas obras sirven. Dina goda verk, dina goda gärningar behövs inte Y ens. yo te lo demuestro cuando Jesucristo le dijo al que estaba crucificado junto a él, Och jag kan visa det när Jesus Kristus var korsfäst, han som var nära honom. a ese ladrón, a ese malvado, Den där elaken, den där tjuven som var där. el Señor le dijo, hoy estarás conmigo en el paraíso. Herren sa till honom, idag kommer du vara med mig i paradiset. ¿Hizo algo? Gjorde han något? Nada. Inget. Háblame, Señor. Tala till mig, Herren. Háblame, Señor, dígale usted. Säg det du, tala till mig, Herren. Tú no necesitas ninguna ayuda para salvarte. Du behöver ingen hjälp för att bli räddad, frälst. Ni necesitas una religión para salvarte. Du behöver inte heller en religion för att bli frälst. Tú lo que necesitas es el que da la vida y se llama Jesucristo. Det du behöver, det är den som ger livet och han heter Jesus Kristus. Él es el que da la vida. Det är han som ger livet. Él es el que salva. Det är han som räddar. Yo quiero decirte que hay un libro, el libro de la vida que está allí en los cielos. Jag vill säga till dig att det finns en bok som heter Livets Allí bok, está escrito tu nombre som är i himmelen, och där står det skrivet con ditt la namn. sangre de Jesús. Och där står det ditt namn med Jesus Kristus blod. Él puede entrar en el reino de Dios, está inscrito en el libro de la vida. Och där står det skrivet att han kommer in i Guds rike. Jesucristo mismo lo escribió Jesus Kristus skrev det con själv su propia sangre en la cruz del Calvario. med sitt egna blod på korset. ¿Tú lo puedes entender eso? Kan du förstå detta? ¿Puedes tú entender eso? Kan du förstå De que detta? no hay otra manera, no hay otro camino, no hay otra verdad. Det finns ingen annat sätt, det finns ingen annan väg, det finns ingen annan sanning. ¿Cuántos líderes religiosos estarán en los cementerios y estarán allá abajo? Hur många ledare, religiösa ledare är idag begravade och porque de kommer su- vara där nere. Porque sus nombres no están inscritos en el libro de la vida. För att deras namn är inte skrivna i livets bok. Dios es bueno, Gud är god. Dios es bueno. Gud är god. Lo mejor que podemos hacer, entendiendo esta verdad, Det bästa vi kan göra när vi förstår den här sanningen, y como decía allí el apóstol Pedro, och så som apostel Petrus, que la gente se volviera a Dios, att människorna skulle omvända se sig till Gud arrepintiera de su maldad och skulle döpa sig y que fuera recibido por el Señor. och att Herren skulle ta emot dem. Pero no solamente eso, Och inte bara det. ¿saben la importancia Vet ni hur viktigt det är de que tenemos un solo Señor? att vi bara har en enda Herre? Pero pueden haber personas que tienen muchos señores en su vida. Men det finns människor som har säkert massa herrar i deras liv. Quizás tú tienes muchos dueños en tu vida. Du kanske har många ägare i ditt liv. Y saben que eso es lo preocupante. Och det är det som är svårt, Porque oroande. para entrar al reino de los cielos, För att komma in i Guds rike yo necesito tener un Señor så behöver jag ha en Herre y que se llama Jesucristo de och Nazaret. som heter Jesus Kristus från Nasaret. Entonces, ¿qué tengo que hacer, pastor? Så vad måste jag göra, pastor? Así como le decían a Pedro, ¿qué haremos? Så som, Hermano Pedro, de sa, vad ska vi göra till Petrus? usted pregunte, ¿qué haremos, pastor? Så fråga gärna, vad gör vi, Porque yo pastor? quiero entrar al reino de Dios. För att jag vill komma in i Guds rike. Eso es lo más importante que puede suceder en mi vida. Det är det viktigaste som kan ske i mitt liv. Yo te voy a decir lo que hay que hacer. Jag kan säga till dig vad du måste göra. Renuncia, Avsäg. rompe con tus dueños, con tus antiguos dueños. Avsäg och bryt med dina gamla ägare och herrar. Renuncia y rompe todo pacto que tú has hecho fuera de la voluntad de Dios. Avsäg och bryt all pakt som du har gjort
bortom Guds verk. ¿Estás dispuesto a romper Är du villig att bryta esos pactos que te unen de här pakterna som enar dig al mundo de tinieblas? till mörkrets värld? Llámese como se llame. Kalla det du vill kalla det. Le podemos llamar pacto, manda, voto, juramento, etcétera, etcétera. Vi kan kalla det för pakter och lovande och massa saker. Rompe toda atadura. Bryt allt. Rompe toda atadura. Bryt allt som knyter dig. Rompe toda atadura Bryt allt detta som kan knyta dig. que impide que Jesucristo sea tu Señor. Som gör att Jesus Kristus, som inte låter dig så att Jesus Kristus blir din enda Herre. ¿Con quién tú comparas a Jesucristo? Vem jämför du Jesus Kristus med? Jesús en un momento le preguntó a sus discípulos, Jesus i en stund frågade han sina lärjungar. ¿quién dice la gente que soy? Vad säger människorna att vem jag är? Y algunos comenzaron a decir, algunos creen que tú eres Isaías, Några tror att du är Jesaja Jeremías, eller Jeremia. que tú eres un hombre bueno, Att du är en god man. que tú eres una buena persona, Att du är en väldigt god och bra människa. que tú eres alguien que hace milagros. Att du är någon som går runt och gör under. Tú eres Juan el Bautista que vino resucitado. Du är Johannes döparen som har kommit tillbaka. Que eres un gran maestro. Att du är en jättestor lärare. Maestro, ¿se acuerda de esa palabra? Kommer ni ihåg den ordet? Mästare. Pero Pedro respondió correctamente, Men Petrus gav den rätta svaret. inspirado por el Padre. Och han vart inspirerad av Fadern. Él le dijo, tú eres el Señor. Han sa, du är Herren. Tú eres el Señor. Du är Herren. Tú eres el Señor. Du är Herren. ¿Quién es el Señor Jesús para ti? Vem är Herren Jesus till dig? ¿Un buen filósofo? En bra filosof? ¿Un hombre que trae paz? En man som kommer med lite frid? ¿Usted se recuerda a los hippies Kommer ni ihåg hippisarna de los años 60? från 60-talet? Otros decían, es un revolucionario. Andra sa han är en revolutionist. Che Guevara quedó pequeñito. Che Guevara quedó pequeñito. Che Guevara, han var så här liten jämfört. Porque Jesucristo sí que es un revolucionario. För Jesus Kristus, ja, han är en revolutionär. ¿Cómo tienes tú a Jesús? Hur har du Jesus Kristus? Como un buen político. Som en bra politiker kanske? ¿Con quién lo comparas tú a Jesús? Vem jämför ¿Con el du sacerdote de la iglesia a la esquina? med prästen som har kyrkan där i hörnet? ¿O el pastor de la iglesia de ahí de Olof Palme? Eller den här pastorn där i Olof Palmegatan? ¿Con quién estás comparando a Jesucristo? Vem jämför du Jesus Kristus med? ¿Con el Papa? Med påven? ¿Con los grandes evangelistas? Med de evangelister? Llámense como se llamen. Eller kalla dem det du vill kalla dem. Ninguno de ellos te salva. Ingen av dem ger dig frälsning. Todos ellos necesitan salvación, necesitan que Jesús los perdone. Alla de behöver själv frälsning och att Gud ska förlåta dem. Y también me incluyo. Och jag säger om mig själv också. Yo necesito de la misericordia de Dios. Jag behöver av Guds barmhärtighet. Porque sé que con todo lo que yo pueda hacer, För att med allt det jag kan göra, la única forma de entrar al reino de los cielos det enda sättet för att komma in i Guds rike, es cuando Jesús me diga, bienvenido buen siervo, en lo poco has sido fiel, en lo mucho te pondré. Entra. det är när Jesus säger till mig, välkommen min tjänare. Jag har jobbat i det lilla och jag kommer sätta dig i det stora. Pero será terrible Men det cuando kommer- algunos piensen que van a llegar y van a ser recibidos.
Och det kommer vara hemskt när många tror att de kommer komma fram. Y el Señor le diga, no los conozco, Och Herren kommer stå där och säga, jag känner inte no los er. conozco. Jag känner inte er. Pero ellos decían en tu nombre hacíamos esto y hacíamos esto otro y hacíamos más. Och de säger, men i ditt namn har vi gjort det här och det här och det här. Pero no veo mi sangre en ustedes. Men jag ser inte mitt blod i er. No veo el sello del Espíritu Santo en ustedes. Jag ser inte heliga andens stämpel i er. Apartados de mí, hacedores de maldad. Bort från mig, ondskans män. Pero ¿cómo alguien nos dijo que todos nos iban a salvar? Men vadå? Någon sa att alla vi skulle bli frälsta. Porque anda un montón de mentirosos predicando en el último tiempo För a att, favor de Satanás, hermanos. för det är många som ljuger och predikar under de här tiderna och gör det. Un evangelio liviano, un evangelio que muchos se van a perder. Ett evangelium som är lätt, där många kommer gå förlorad. Porque pocos son los escogidos. För det är inte många de utvalda. Pocos son los escogidos. Det är några de utvalda. Y si tú has sido escogido, dale un grito de júbilo al Señor. Om du är utvald så skrik till Herren. Tenemos otro ejemplo en Mateo capítulo 16. Vi har en annat exempel i Matteus evangeliet kapitel 16. Capítulo 16, versículo 21 al 25. Aquí vamos a leer acerca, ya no de Judas, Här ska vi läsa inte längre om Judas, sino que también nuestro hermano Pedro anduvo allí medio tambaleándose. utan våran broder Petrus var också där och gjorde bort sig lite. El mismo que le dijo que él era el Hijo de Dios, el Santo. Han som själv erkände att Jesus var Herre, Guds son, den heliga. Lo vamos a leer. Vi ska läsa det i Matteus evangeliet kapitel 16, vers 21 till vers 25. Från den tiden började Jesus förklara för sina lärjungar att han måste gå till Jerusalem och lida mycket genom de äldste och överprästerna och de skriftlära, och att han måste dödas och gå på tredje dagen och på den tredje dagen uppväckas. Då tog Petrus honom åt sidan och började motsäga honom. Gud är nådig mot dig, Herren. Detta ska aldrig hända dig. Men Jesus vände sig om och sade till Petrus, gå bort från mig, Satan. Du vill få mig på fall. Vad du tänker är inte Guds tankar utan människotankar. Desde entonces comenzó Jesús a declarar a sus discípulos que le era necesario ir a Jerusalén y padecer mucho de los ancianos, de los principales sacerdotes y de los escribas y ser muerto y resucitar al tercer día. Entonces Pedro, tomándole aparte, cuando el Señor le estaba hablando, comenzó a reconvenirle diciendo, Señor, ten compasión de ti. Señor, ten compasión de ti, por favor. ¿Cómo se te ocurre? Vas a ir y te van a matar. En ninguna manera esto te acontezca. Pero él volviéndose, o sea, el Señor volviéndose, le dijo a Pedro, quítate delante de mí, Satanás, me eres tropiezo, porque no ponen las miras en las cosas de Dios, sino en las de los hombres. Entonces Jesús dijo a los discípulos, si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz y sígame, porque todo aquel que quiera salvar su vida la perderá, y todo aquel que pierda su vida por causa de mí la hallará. Och Jesus sade till sina lärjungar, om någon vill följa mig ska han förneka sig själv och ta sitt kors på sig och följa mig. Den som vill bevara sitt liv ska mista den, men den som mister sitt liv för min skull, han ska vinna den. Quiero hacer una diferencia Jag vill göra en skillnad här. entre cuando Satanás entra en Judas När Satan går in i Judas y esta influencia que tuvo Pedro. och den här inflytan som Petrus hade. Porque el Señor no lo echa fuera a Satanás, För att Herren, det är inte så att han förkastar sino Satan, que le dice, quítate de mí, utan han säger gå bort från que mig. me eres tropiezo, För att du får mig på fall. que te estás oponiendo a lo que tengo que hacer. Att du går emot det jag måste göra. ¿Sabe que anticristo es todo lo que se opone a Cristo? Antikristus, det är allting det som går emot
går emot Kristus. Y en este momento Pedro se estaba oponiendo a que el Señor hiciera lo que tenía que hacer. Och just då så Petrus gick emot vad Jesus var tvungen att göra. Pedro estaba usando sus sentimientos. Petrus han vände sina känslor. Señor, no lo hagas, te van a matar, te van a golpear. Herren, gör inte det, de kommer döda dig, de kommer skada dig. Suena bien, ¿cierto? Det låter bra, eller hur? A veces usted dice, tengo que ir a hacer la obra de Dios y le ponen 50,000 problemas. Och ibland tänker du, jag ska göra Guds verk och det blir jättemånga problem. Se oponen a lo que Dios quiere hacer. Det är motstånd, det går emot vad Gud vill göra. Hay gente que se opone a lo que Dios quiere hacer. Det är människor som går emot vad Gud vill En su göra. vida hay gente que se opone a lo que Dios quiere hacer. I ditt liv så är det människor som går emot vad Gud vill göra. Y el Señor se convierten en opositores a Dios. Och då blir det att det blir motstånd av Gud istället. Amén. Pedro entonces se estaba oponiendo a lo que el Señor tenía que hacer. Petrus hade motstånd av vad Gud ville göra. Yo quiero decirte que sin la cruz, Och jag vill säga det att utan korset, sin la muerte de Jesús, utan Jesus död, Pedro, Petrus, los otros de discípulos andra lärjungarna y todos nosotros och alla vi, no tendríamos salvación. vi skulle inte ha frälsning. ¿Me escucha? Lyssnar du? Pedro quería impedir que Jesucristo nos salvara, que Pedro- salvara a los discípulos, Petrus ville gå emot att Jesus Kristus skulle frälsa oss och rädda oss och lärjungarna. que le diera una oportunidad a la humanidad para que se salvara. Att han skulle ge frihet till hela allting, hela mänskligheten för att bli frälst. ¿Puede entender usted lo terrible que hubiese sucedido si Jesucristo hubiese tomado lo que Pedro dijo? Kan ni tänka er hur hemskt det skulle varit om Jesus skulle tagit till sig det Petrus sa? Sin la muerte de Jesús, Utan Jesus död no hubiese sido satisfecha la demanda de Dios. så skulle inte Gud blivit fullständigt med hans begäran om det inte vore för korset. Él era el cordero Han var lammet, del sacrificio. offerlammet. Jesucristo era el cordero del sacrificio. Jesus Kristus var offret, Y lammet. Dios tenía que aceptar ese sacrificio. Och Gud var tvungen att acceptera det offrandet. Aceptar la muerte de su hijo por todos nosotros, hermanos. Ta emot hans sons död för alla oss. Si Jesús no hubiese ido a Jerusalén, Om Jesus inte skulle ha kommit till Jerusalem, si Jesús no hubiese sido golpeado, om han inte skulle ha blivit slagen allí torturado, och torterad, crucificado, korsfäst, que toda su sangre se derramó sobre esa tierra. att all hans blod var Esa utgjuten. tierra de Jerusalén tiene la sangre de Jesucristo. Landet där i Jerusalem, den marken har Jesu blod där. Él es el dueño de esa tierra, Han äger det porque Él la pagó landet, con su sangre. för han har betalat den med sitt blod. Pero no solamente pagó eso, Han betalade inte bara det, sino que pagó el costo del pecado nuestro. utan han betalade det som kostade för våra synder. Así que la obediencia de Jesús Så Jesus lydnad nos trajo vida eterna. har gett oss evigt liv. Amén. Amen.